Hej hej förbundet! Välkomna till ytterligare ett webbinar. Denna gång om ITP, en blödningsrubbning som påverkar trombocyterna. Vi kommer ha Anders och Lin med oss idag som pratar lite om vad ITP är och hur det påverkar patienter med ITP. Vi skulle vilja tacka Novartis för möjligheten att kunna hålla detta webbinar och visa det för er. så Tack Novartis! Detta webinar tillsammans med alla andra kommer ni kunna se på vår utbildningsplattform utbildning.fbs.se. Så gå in där och ta del av inte bara webinars utan mycket annat. Och för er som inte är medlemmar idag så hoppas vi att ni vill bli så efter detta webinar. Då går ni in på fbs.se och blir medlem så kan ni registrera er där. Så nu vill jag välkomna Anders Åhlin upp. Välkommen Anders! Tack. Jag skulle vilja börja med att tacka förbundet Blödarsjuka i Sverige för att jag får komma hit. Jag heter Anders Olin, jag är barnläkare på Saxka barnsjukhuset som är Södersjukhusets barnklinik. Och där har jag jobbat med bland annat blodsjukdomar och inte minst då ITP sedan början av 90-talet. Jag ska berätta om vad ITP är för sjukdom, vad den beror på. Jag ska berätta om olika behandlingar. Och flera andra saker. Och jag börjar med helt enkelt att presentera de frågor som jag har fått från förbundet. Och de såg ut så här. Vad är ITP? Hur upptäcks ITP? Vad är skillnaden på kronisk ITP och sånt som växer bort? Är det skillnader avseende barn och vuxen-ITP? Och Hur kan man behandla ITP? Det ska vi prata en hel del om. Men vi har fler frågor också. Hur stoppar man blödningar vid ITP till exempel? Kan man sporta om man har ITP? Problem i största allmänhet? Och Finns det anledning att oroa sig för andra sjukdomar om man har ITP? Och också tips kring hur man sköter sig för att må så bra som möjligt med sin sjukdom. Och då tänkte jag börja med att berätta, vad är ITP? ITP är alltså en, en blödningsrubbning som skiljer sig en hel del från vanlig blöda sjuka där man har brist på olika faktorer i blodet, koagulationsfaktorer. Vid ITP så har man brist på en speciell cell. Och på den här bilden så kan ni se de olika blodelementen som finns i blodet. Det är röda blodkroppar, det är en vit blodkropp som heter monocyt. Sen finns det en viktig cell som heter lymfocyt. Som är med i själva sjukdomsmekanismen vid ITP. För det är den som bildar de så kallade antikropparna. Och sen finns det ytterligare några vita blodkroppar som jag inte tänker gå in på så mycket. Men här har vi då blodplättarna som är centrala. Trombocyt är samma sak som blodplätt. Och ni ser att de är mycket, mycket mindre än de andra blodelementen på den här bilden. Eh, och Det är dem man saknar vid VTP. Man har för få av dem helt enkelt. Eh, och Då frågar man sig, då, vad gör blodplättarna? Jo, blodplättarna, som ni ser, här är ytterligare en bild som visar i, eh, hur en blodplätt ser ut i mikroskop. Där ser ni att de är väldigt små. De andra cellerna som det är mest av här, det är röda blodkroppar, men det finns också några vita blodkroppar på den här bilden. Och De här är, cellerna är väldigt duktiga på att lukta sig till där det finns en, en blödning i kroppen. Och Det uppstår små blödningar i kroppen hela tiden. Bara man får ett slag på sin arm, eller hand eller hud, så uppstår det små, små små blödningar. Eh, utan att vi egentligen får något hårt våld emot kroppen. Men de hinner aldrig märkas, de där små blödningarna, för att blodplättarna de täpper till de här hålen, helt enkelt. På den här bilden kan ni se hur en blodplätt ser ut i eh, elektronmikroskop. Och där kan ni se att den har så små utstickande delar. Och de här utstickande delarna av blodplätten de fäster vid varandra. Och det är det som gör att blodplätten kan fastna. Dels vid platsen för blödning, men också göra att det blir ett koagel. Det är helt enkelt så att blodplättarna de bildar koaglet i samband med en blödning. Normalt sett så lever en blodplätt ungefär 11 dygn i blodet, men vid ITP så blir livstiden mycket, mycket kortare. Och det gör att de försvinner från blodet i hög hastighet och vi får ett lägre antal. Sen försöker då kroppen att kompensera det här. För det finns ett hormonsystem i kroppen. och Det finns ett slags blodhormon kan man säga som heter trombopoetin. Och Det piskar på bildningen av blodplättar när vi har brist på dem. Men tyvärr så räcker inte produktionen av ITP till för att kompensera för den stora förlust som man har. Och jag ska återkomma till varför man förlorar dem, varför de försvinner. Det här är en bild som jag hittade på nätet. Och Det visar hur en, ett koagel ser ut. helt enkelt. Här ser ni röda blodkroppar. De här. Och Sen så ser ni blodplättarna, det är de här spik, ser ut som små spikklubbor. Och emellan dem så finns det det som kallas fibrin. Och Det är det som binder ihop och gör själva koaglet. Men vid ITP så saknar man alltså den här spikklubbeliknande cellen där som kallas för trombocyt. Eh, och Vad orsakas då ITP och Vad är det som gör att ITP uppstår? Ja, det är en så kallad autoimmun sjukdom. Och med autoimmun så menar man att immunsystemet, ni vet det vi har till för att skydda oss mot bakterier och virus. Eh, de angriper på ett felaktigt sätt då blodplättarna istället för att bara angripa bakterier och virus och andra smittämnen. Och det gör att Mjälten känner av den här blodplätten som är bunden till en så kallad antikropp. Då, eh, och då äter mjälten helt enkelt upp blodplätten. Och den äter upp blodplätten mycket tidigare, så istället för att leva elva dygn så kanske den bara lever någon timme eller två ute i blodet. Och Vad är det som sätter igång en sån här process? då? Ja, Det är vanligtvis två saker kan man säga. Det kan vara ytterligare saker. men vi... Framförallt allt så är det virussjukdomar. Jag visar en bild här på ett, hur ett virus ser ut, ni vet det är de här väldigt små smittämnena. Men det kan också vara en vaccination. Men jag skulle säga att det är vanligare att det är en infektion. Men i sällsynta fall så kan också en vaccination utlösa den här sjukdomen. Och Det här är en bild, eller två bilder ska vi säga här, som ska visa schematiskt hur det går till. Det här är då blodplätten och ni ser att det är bundet antikroppar till den på ytan. Och det här, den här cellen här det ska föreställa en så kallad makrofag. Eller en, det betyder storätare. Och den här cellen är till för att äta upp gamla trötta element, men i det här fallet så äter den upp alltså blodplätten alldeles för tidigt. Och på en elektronmikroskopisk bild kan vi se här det här uppe har vi två blodplättar. Och de omsluts av den här stora jätteätarcellen som ni ser. Ni ser den är oändligt mycket större. och De äts upp helt enkelt här. Och normalt sett så har man 150-400 miljarder blodplättar per liter blod. Men vid ITP då har antalet blodplättar blodplättar minskat till kanske en till hundra miljarder. Det står 10 uppe till 9 per liter där. Det är samma sak som en miljard. Och då anstränger sig kroppen, som jag nämnde tidigare, för att bilda fler blodplättar. Men den ökade produktionen räcker inte till för att kompensera för förlusterna som är mycket större. Bara som en jämförelse, så vid vanlig blöda sjuka eller hemofili, då, då blöder man lättare i framför allt leder och muskler. Men vid ITP så är det framför allt i hud och slemhinnor som man blöder. Vad är det farligaste som kan hända om man har ITP då? Ja, det är en hjärnblödning. För en hjärnblödning kan vara väldigt svår att stoppa och ni vet, skador i hjärnan de kan alltid lämna eh, konsekvenser efter sig med lamhet och så vidare. Så man kan säga att att behandla ITP det går framförallt ut på att skydda ifrån hjärnblödning. Det är en ganska ovanlig komplikation, men eftersom den är så allvarlig så vill vi göra allt för att förhindra den. Och hur är det då med blodplättarna och antalet? Ja, om man, har, om man är barn så brukar vi säga att mellan 10 och 20 miljarder per liter, då löper man ökad risk för att kunna få svåra blödningar. Hos vuxna är det lite eh, mindre tolerans. Så där säger man att vid 30 miljarder per liter så går gränsen. Eh, och Nu är, som jag sa, risken är ändå ganska liten. Risken för ett barn med ITP att få en hjärnblödning är 0,5 procent. Det skulle betyda en på 200. Och till att börja med så är ITP en ganska ovanlig sjukdom. Så risken för det är mycket liten. Men återigen, eftersom det är en sån allvarlig komplikation så vill vi göra allt för att undvika det. Däremot säger man att risken för hjärnblödning hos vuxna är något större, kanske 1,5 procent som ni ser där. Och Vad finns det då för riskfaktorer att få en allvarlig blödning? Ja, Som jag nämnde, då, låga blodplättar. 10-20 gånger 10-9 till 9 hos barn och mindre än 30 då, hos vuxna. Om man har haft tidigare blödningar så kan det vara ett tecken på att man har en allvarlig form. Högre ålder är en ökad risk också. Och Trombocytfunktion. Normalt sett så är det ju inget fel på trombocyterna vid VTP. Tvärtom, så de blodplättar man har, de är ofta lite piggare, för de är ofta färska, på grund av att de lever en kort tid ute i blodet innan de förstörs. Så vanligtvis är de är trombocytfunktionen god. Men det finns några sällsynta fall där man har dålig eh, trombocytfunktion. Och då är den oftast medfödd. Men det är mycket ovanligt, det ska vi nämna. Sen är det väldigt viktigt då att man inte slår i huvudet förstås. Man har, även en individ som har normalt antal blodplättar kan få en hjärnblödning vid allvarligt våld mot huvudet. Men om man har, har ITP då måste man vara extra försiktig med att inte utsätta sig för något trauma emot huvudet. Och den här bilden ska visa då, här har vi normalvärdena som vi nämnde tidigare, det är 150 till 400. Och om man har mellan 20 och 50 så säger man att det är ganska liten risk vid slag och trauma mot kroppen, då, men under 10 till 20 risk för spontana blödningar. Men som ni kanske minns, lite... Mindre tolerans hos vuxna där man säger 30 som gräns. Och hur vanligt är då ITP? Ja, det är en relativt ovanlig sjukdom, men vi som jobbar med barn, eh, vi ser ju eh, de här barnen flera gånger per år. Och man, vi har ungefär 100 000 barn på Saxka barnsjukhuset. Och Det brukar vara sådär mellan två och sex barn, tycker jag. Så det stämmer ganska bra med de siffror som finns internationellt. Hos vuxna så är det lite mindre vanligt. Där säger man 2-4 per 100 000 individer år. och år. Hur upptäcks då ITP? Ja, det vanligaste, det är då man ser på barnsidan, det är att föräldrarna upptäckt att barnen mycket lättare får blåmärken. Men de får också små små mikroblödningar i huden. De kallas för petekier. Ni kan se det på den här bilden. att Det är som små punktformiga blödningar i huden. Och det där beror på att det då, när man blöder i små mikromängder ute i de allra, allra minsta blodkärlen, som kallas för kapillärer, så uppstår en liten blödning som syns i huden. och Det kallas för petäckier. och Det kan man se på den där bilden. Men man kan också få stora blåmärken. Och Ni ser att det här blåmärket det ser ju väldigt onormalt ut. Ett sånt här blåmärke får ju inte en normal individ. Men här kan man också se att det finns små petekier ute i huden. Och De kan ha en annorlund, ett annorlunda utseende än vanliga blåmärken. Och Det beror på att de ibland blir väldigt ytliga, blödningarna. ytligare än vad de är i vanliga fall. Här är också en bild på ett barn då som har fått eh, ITP och har ett väldigt fullt blåmärke där som ni ser. Så här ser det ju inte ut om man får en kraftig smäll och har normalt antal blodplättar. Och här är ett litet barn eh, och det är samma barn det här. Det här var en vecka eh, efter debuten och här var det ytterligare några veckor efter debuten när det utvecklades och blev ännu värre med blåmärken. Det är ganska ovanligt att man får så här mycket blåmärken. Ja, och ibland blöder det vid slemhinnor också då om man har ITP. och Det kan leda till näsblod, men det kan också blöda, leda till blödning från tarmen. I munnen så ser man ofta den här formen av nästan blåbärsliknande små blåmärken som är lite upphöjda från slemhinnan i munnen. Sen finns det också en ovanlig form av ITP som vi ser relativt sällan. Och det uppstår om en mamma som väntar barn har ITP. Då är det nämligen så att de här antikropparna som bildas vid ITP, som riktar sig mot blodplätten, de kan föras över från mamman till barnet. och Det kan leda till att det nyfödda barnet då, till en mamma som har ITP också får ITP. De antikropparna försvinner sen efter ett tag, så det drabbar bara det nyfödda barnet en kort tid. Men Det kan också vara så att den här mamman till exempel har opererat bort mjälten. Det var ganska vanligt förr i tiden att man opererade bort mjälten hos vuxna med ITP. Men då har man ändå kvar de här antikropparna, även om mamman har normalt antal blodplättar. Och Barnet kan då ändå få en övergående form av ITP. Så vad är skillnaden då mellan kronisk ITP och sånt som växer bort? Ja, Man har faktiskt förändrat benämningen på kronisk, förut kallade man det akut och kronisk ITP, men man har en ny benämning nu för tiden. Och då brukar man säga så här att om man har en nydiagnostiserad ITP, då säger man att det har varit mindre än tre månader. Om det är mellan tre månader och 12 månader då kallar man det för persisterande eller kvarstående ITP. Men om det är längre än 12 månader så kallar man det för kronisk ITP. Förut satte vi gränsen vid sex månader, men nu är det alltså 12 månader som man säger. Och hur vanligt är det då att man får kronisk ITP? Ja, Av barnen så säger man att det är ungefär 20-30 procent av alla barn som får ITP. Eh, hos vuxna så är det fler. Eh, men även i den gruppen som har kronisk ITP hos barn, så tillfrisknar i princip 50 procent under loppet av fem år. Så det behöver inte alls betyda att man har det livslångt om man har fått diagnosen kronisk ITP som barn. Vad finns det för riskfaktorer då för att få kronisk ITP? Ja, om man är ett äldre barn eller vuxen vid debuten, då är det större risk. Det är också något större risk om man är flicka. Om man inte har någon känd föregående infektion eller vaccination, så ökar det risken. Och likaså om det är en smygande debut, det kommer sakta och inte så dramatiskt. Och om det kommer häftigt, snabbt och dramatiskt som det oftast gör hos barn, då är chansen större att det är en övergående form som går över ganska fort. Eh, och Sen är det också en riskfaktor att få kronisk ITP om man har lite högre blod, äh, mängd blodplättar vid upptäckten. Man säger om det är mer än 20. Eh, och Sen är det så också att om man har slemhinneblödningar, då är det också då är det mindre risk att man får en kronisk ITP och större chans alltså att det är en övergående form. Ja, och en fråga som jag fick då, är det skillnader mellan barn och vuxen ITP? Jag skulle säga att de skillnaderna som är störst då, det är just att akut ITP, eller nydiagnostiserad som det egentligen heter, då, det är vanligare hos barn. Och Sen finns det också lite olika inställning till behandling. Men det kommer jag återkomma till. Sen En fråga som eh, har dykt upp också. Det är, finns det anledning och oro sig för att andra sjukdomar... Att det risken för andra sjukdomar om man har ITP. Det, är ju så, det här är en autoimmun sjukdom där alltså immunsystemet reagerar mot de egna vävnaderna. Och Det finns en hel grupp av sådana sjukdomar, där till exempel reumatism är vanligt. Det finns en sjukdom som heter SLE. Men just vid ITP så är det inte ökad risk att få sådana andra autoimmuna sjukdomar. Och Det är väldigt bra. utan Det brukar vara så vanligtvis att ITP är ganska mycket en egen entitet. Men det kan ju vara så att man kan ha ställt fel diagnos. och då... Om man har en annan diagnos så kan det vara kopplat till andra sjukdomar. Och då är det väldigt viktigt att man får träffa en, en specialist helst vid den här sjukdomen som får gå igenom, kan det vara så att bristen på blodplättar egentligen bottnar i en annan sjukdom? Och några saker som är viktiga är då är att identifiera, det är, finns det ärftlighet? För vanligtvis brukar vid vanlig ITP så brukar det inte finnas ärftlighet. Alltså, det är väldigt ovanligt att ett annat syskon eller en förälder har det. Men om det finns en förälder också som har det, då bör man fundera på andra medfödda sjukdomar. För det finns trombocytopeni, alltså brist på blodplättar som beror på ärftliga sjukdomar. Om man har andra symptom kanske ledvärk eller eh, utslag i huden och en hel rad andra symptom. Då bör man också fundera på, kan det vara en annan sjukdom? Och lika så, om det är så när man tar det här första blodprovet och upptäcker också att det inte bara är brist på blodplättar, utan det är också brist på röda blodkroppar och vita blodkroppar. Och Då bör man också överväga andra sjukdomar, men det ska en skicklig blodspecialist kunna identifiera. Eh, och om det är så att man också har brist på röda och vita blodkroppar, då är det vanligt att man gör en benmärgsundersökning. Det vill säga att man tittar på det blodproducerande organet. och Det gör man vanligtvis genom att ta ett, göra ett stick i höftbenet och suga ut benmärg. Där. På barn så gör man alltid det i narkos. Då. Sen har vi frågan då, hur kan man behandla den här sjukdomen? Ja, det finns faktiskt många väldigt bra effektiva behandlingar. I vissa fall så behöver man emellertid inte behandla alls. För att hos barn så är sjukdomen, om det är en, en nydiagnostiserade formen, väldigt ofta övergående spontant. Och då händer det ibland att man inte behöver behandla överhuvudtaget. Det vänder spontant. Blir det däremot blödningssymptom eller om symptomen blir kvarstående så blir det ganska ofta behandling eh, som är aktuell. Likaså, även vid eh, den nydiagnostiserade formen hos barn så blir det också ofta aktuellt att behandla. För man behöver få upp blodplättsvärdet för att barnet kanske blöder ifrån slemhinnor eller någon annanstans. Och då finns det många etablerade behandlingsmetoder och det finns ganska många behandlingsalternativ. Och de som används mest nu det är immunglobulin. Och immunglobulin det är helt enkelt antikroppar som man tar från blodgivare. Och det är oftast det snabbaste sättet att få upp eh, värdena på blodplättarna. Och det här måste man ge intravenöst och det gör man det på sjukhus. Eh, en annan behandling som är, är mycket vanlig det är att man använder kortison. Det använder man väldigt ofta hos vuxna. Vi är lite försiktigare med det hos barn. För Jag ska återkomma till biverkningen av de här medicinerna. Det är en enkel och väldigt billig behandling. Och Det tar man i tablettform. Så det kan man alltså ta hemma. Sen finns det en del behandlingar hos de individer som behöver behandling av mer långvarig karaktär. Eh, då använder man till exempel en medicin som heter Rituximab. Då slår man helt enkelt ut en av de här vita blodkropparna som producerar antikropparna. Men det kan vara en riskfylld behandling och det måste man alltid överväga. Då. Vad är bäst? Är det fördelarna eller är nackdelarna farligare än sjukdomen? Så att säga? Sen har det också de senaste åren så har det kommit nya väldigt intressanta och viktiga eh, behandlingar som kommer till i de fallen eh, då man har svårigheter att lyckas med de här vanliga behandlingarna och där man behöver en långvarig effekt. Och det är eh, mediciner som stimulerar bildningen av trombocyter. Ni kanske minns att jag sa att vi har ett hormon som stimulerar bildningen av blodplättar. Och I det här fallet så eh, liknar de här medicinerna den effekten som det hormonet har. Eh, och det här har vi använt i ett antal fall nu hos oss på Sachsska barnsjukhuset och jag vet på flera andra barnkliniker med väldigt stor framgång. Och I vuxenvärlden har de här preparaten de har också använts eh, under de senaste åren. De är effektiva, ganska kostsamma, men viktiga i behandlingen som tillägg. Vad är det för biverkningar av medicinerna då? Ja, kortison. Det ger en hel rad biverkningar om man använder det en längre tid. Däremot om man använder det kortare än två veckor så brukar inte biverkningarna vara besvärande. Men på barn är vi väldigt försiktiga med att använda de här medicinerna för de, de hämmar tillväxten hos barnen. Och Det vill man ju förstås inte att det ska tillkomma. Man får ökad hunger, man får en viss viktökning, man kan få försämrad sömn. Man kan också få det som kallas strie, det vill säga eh, hudbristningar. Och en hel rad biverkningar. Eh, men biverkningarna är dosberoende och de går vanligtvis bort efter att man sätter ut kortisonet. Ivig, det var det här behandlingen med immunglobulin som man ger intravenöst. Det kan ge huvudvärk, det kan ge ledvärk och ryggvärk. Eh, och sen har vi de nya behandlingarna som eh, de kallas för TPORA. Det betyder då trombopoetinreceptoragonister. Och Det var de här medicinerna jag nämnde som stimulerar bildningen av blodplättar. De är alltså hormonlika kan man säga. Och De kan ibland ge huvudvärk och förhöjda levervärden. Sen är en sak som är väldigt viktig att veta om man har ITP. Och Det är att man inte ska använda Aspirin. Aspirin finns i magnesyl, Treo, Bamyl och flera preparat som man kan köpa på apoteket receptfritt. Och skälet till det är att de medicinerna de Eh, påverkar blodplättens funktion och försämrar den. och Det gör att det ökar blödningsrisken. Så de preparaten måste man undvika. Däremot kan man använda Alvedon, det som heter Paracetamol. Eh, och sen En viktig sak också, det är att blodplättar kan man ge som transfusion. Men det är väldigt sällan vi använder det vid behandlingen av ITP. Och Skälet till det är att Själva grundsjukdomen består ju av att man har antikroppar mot blodplättar. Och de antikropparna de angriper även trombocyter eller blodplättar som man ger i transfusion. Så det är inte så vanligt att man använder det. Men i livshotande situationer så kan det bli aktuellt. Sen när man har en kronisk ITP som är svår, där det visar sig att behandlingar är besvärande, så kan man också operera bort mjälten. Det var ganska vanligt förr i tiden att man gjorde det, speciellt hos vuxna. Men det har blivit mindre och mindre vanligt på grund av att våra mediciner har blivit bättre. Eh. Och det gör vi fortfarande i vissa fall, både hos barn och vuxna. Och det finns en eh, undersökning där man har tittat på 2500 barn som har blivit opererade för ITP med mjältborttagning. Och då visar det sig att 71 av dem är bra och friska fem år efter operationen. Men det finns nästan nackdelar med allting som man gör. Det finns baksidor och biverkningar av läkemedlen. och Det finns risker med att operera bort mjälten också. Och den stora risken med det är att man kan få allvarliga infektioner. Vi vet ganska bra hur man förebygger sådana infektioner, men det finns ändå en liten risk fortfarande. Nu för tiden när man opererar bort mjälten så gör man det med en sån här skopiteknik. Det betyder att man behöver inte öppna hela buken, utan man går in i tre små hål. Och det blir väldigt lite R efter de här operationerna. Här är en bild som illustrerar skillnaden. Här är ett operationsärr tidigare när man öppnade hela buken då för att ta bort mjälten. Men här ser ni, med ny teknik, nu så bara några små små hål i huden. Väldigt snyggt. En fråga som jag fick det var ju då hur man stoppar också blödningar vid ITP. Och, och bästa sättet är ju att behandla förstås med läkemedel. Det minskar ju risken. Och det är den, kan man säga är den viktigaste formen. Men ibland så uppstår det blödningar ändå. En vanlig form är ju näsblod till exempel. och Hur ska man handla då om man får näsblod? Ja, ni ser på den här bilden, man bör luta sig framåt och inte bakåt. och Man bör hålla med fingrarna på den, de mjuka delarna av näsan. Om man lutar sig bakåt på det där viset så kan blodet rinna bakåt ner i magen. och Det retar magen och kroppen och man kan kräkas upp blodet. Det finns en medicin som heter cyklokapron. Och det kan man ta i form av tabletter som man löser upp i vatten vanligtvis. och Det minskar blödningsbenägenheten. och Det kan man ta i samband med en akut blödning och ibland också som förebyggande, eh, förebyggande medicinering. Men det är inte som så att den medicinen är så effektiv så att den liksom hindrar blödningar vid ITP av allvarlig form. utan det är, lindrigare blödningar. Man kan också stoppa in en tamponad. Som, eh, den bör inte vara torr för att då finns det risk när man drar ut den där att man blöder ännu mer. Och ibland kan man dränka in de här tamponaderna i adrenalin. En fråga som har dykt upp också det är kan man sporta om man har ITP? Det där är en väldigt komplicerad fråga att svara på. Det finns inget givet svar. Man bör ju vara väldigt försiktig med kontaktsporter såsom ishockey, martial arts, boxning är ju uteslutet till exempel då man kan skada huvudet och hjärnan. Så att det är en sak man måste bestämma tillsammans med sin behandlande läkare. För att det finns så många faktorer som räknas in i en sån bedömning. Så det går inte att svara enkelt på den frågan. Sen ska man självklart då alltid ha hjälm vid om man har ITP. Men det är ju så bra, för nu för tiden har vi ju hjälm på oss ändå när vi cyklar och åker skidor. Alla barn ska ha det och det bör alla vuxna ha också. För det är farligt ändå att slå i huvudet, även om man har normalt antal blodplättrar. Ja, och sen så fick jag den här frågan. Några tips kring hur man sköter sig för att må så bra som möjligt. Ja, Jag tycker det är väldigt viktigt att man följer läkarens råd. Läkaren är förhoppningsvis mycket erfaren vid behandling av de här sjukdomarna. Så lyssna på vad doktorn säger. Följ de rekommendationer om läkemedel och behandling som ni får av läkaren. Jag skulle säga att det kanske är det viktigaste. Men sen självklart att undvika trauma mot huvudet, alltså våld emot huvudet, när trombocyterna är låga. Och Sen så är det också förstås viktigt för att man ska må bra i själen. Låt inte sjukdomen påverka den vanliga livsstilen mer än nödvändigt. Där får ni också samråda med er behandlande läkare. Vad säger läkaren? Vad är tillåtet? Vad är inte tillåtet? Lyssna på doktorn, det är väldigt viktigt. Och Det var vad jag hade att säga. Jag tror att vi ska gå vidare med lite frågor. Så, mm. Tack så jättemycket, Anders, för det. Tack. Jag har några frågor som vi har fått in från medlemmar, mm. Mm. som jag tänkte läsa upp för Anders. här. Till att börja med, så den här förkortningen ITP, den mm. förklarade vi aldrig. Viktigt, det borde jag ha sagt. Men ITP be betyder numera immunmedierad trombocytopeni. För vi vet ju att det beror på brist på antikroppar. Tidigare stod i ett för idiopatisk, vilket betyder att man inte förstår vad det beror på. Men det blir man ju inte så mycket klokare av. Så att det här är en bättre benämning nu, immunmedierad trombocytopeni. Förlåt, där sa du att det beror på en brist på antikroppar? Eh, förlåt, det, det beror på att eh, man, den orsakas av att man bildar antikroppar mot mm. Ja. Ja, men perfekt. Vi ja. har fått in lite frågor om trötthet och huvudvärk och sådär, mm. om det kan ha något samband med ITP? Ja, det finns ganska lite vetenskap kring det, men det är vanligt att många patienter med ITP berättar att när blodplättarna sjunker så mår de ofta lite sämre, kan känna sig trött en del får huvudvärk. Och Det är nog så att när blodplättarna bryts ner i väldigt stor omfattning så finns det substanser i, de vita, förlåt, i blodplättarna som påverkar hjärnan och gör att man blir lite tröttare. så att Vi tror att det beror på det. Men det är en, det är en vanlig uppgift vi får höra. Just det. Så att Just det. Om man i regel tänker då att man, man är extra trött vid tillfällen så kan det vara så att man vid de tillfällen har fått en en lägre nivå av blodplättar? Eller det kan vara så, ja. Mm. Precis. Okay. Ja. ja. Men bästa sättet annars att se, det är ju vanligtvis att titta på huden och se, är det ökad mängd blåmärken, är det ökad mängd med såna här, så kallade petekier? Så att huden blir lite som en slags ITP-termometer, kan man säga. Just mm. För Finns det någon annan typ av termometer som man använder sig av hemma? Nej, men, men sen är det ju ganska vanligt att vi har möjligheten, på barnsidan i alla fall, så lägger vi oftast in eh, ett antal blodprover i förväg. Och Då kan föräldrarna när de ser på sitt barn som har ITP, att det är mer blåmärken, då kan de gå till labbet och ta ett prov. Och Så får man ganska snart ett svar på eh, om man eh, har sjunkande eller låga trombocyter. Mm. Det, det, det kan ju variera lite hos varje individ förstås. Ja. Just det, mm. Men det är svårt att kontrollera hemma då, helt enkelt? Ja, det är svårt. fått en fråga här om, om blodsockermätare. Mm. Och, och egentligen vad finns i egen kontroll av blodplättar? själv kunna ta ett trombocytprov och få fram värden vore väl en fantastisk idé? Mm. Är det någonting du kan utveckla? Ja, oh. äh, det är ingenting som finns ännu, utan det måste tas via laboratoriet. Ja. så att... Mm. Ähm, för att förenkla det kan man ha den här modellen att det finns färdinlagda eh, remisser för prover. Och så kan man liksom själv vid behov mm. gå och ta ett prov. Mm. Du berättade lite om skillnaderna mellan att vara vuxen med ITP och vara ett barn. Ja. Men eh, Finns det några skillnader i hur det är att leva med ITP eh, som vuxen och barn? Ja, det gör det ju. Men, men de går ju in i varandra. Jag menar, det är ju väldigt vanligt att barn har väldigt hög fysisk aktivitet. Men det är ju också många vuxna som har hög fysisk aktivitet. så att, eh, Det handlar ju om balansen där. Vad kan man göra, vad kan man inte göra när man har ITP? Men återigen, det måste man både som barn och vuxen tycker jag, bestämma tillsammans med sin läkare. Vad är tillåtet? Mm. Man bör ju generellt undvika idrotter där det är kraftig risk för ja, framförallt mm. våld mot huvudet. Men har vuxna någon annan typ av mekanism som gör att de kan hantera ITP bättre? Eller? Låga trombocytvärden? Nej, jag skulle vilja säga att det är väl mest livserfarenhet i så fall som, som har en viss betydelse. Men inga rent så att säga, fysiska skillnader egentligen. Men som ni såg av mina värden där på presentationen, så visar man att risken för hjärnblödning säger man ju, finns redan under 30 hos vuxna också, så där finns en viss skillnad. Medan barn har en lite större to tolerans för ännu lägre värden. Just det. Och En skillnad såklart mellan att vara man och kvinna med ITP. Mm. Finns det flera sådana? Ja, som kvinna så kan man ju få bekymmer i samband med menstruationer då. Uh, som vuxen. Och, och Det kan ju leda till problem. och Där har man ju hjälp av vissa läkemedel, cyklokarpron. Uh, men där kan man ju också få hjälp av sin gynekolog med till exempel p-piller som minskar blödningen. Och, så där finns det ju andra möjligheter. Så att Det är en stor skillnad för män och kvinnor ur det perspektivet. Så vet man med sig att man har riklig mens, så mm. kan det vara kopplat till sin ITP? Då? Ja, absolut. Det kan det vara. Så där bör man ha kontakt, tycker jag, både med en gynekolog och sin vanliga läkare som tar hand om blodsjukdomen. Och... Just det. Ja. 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 Bra. Hur skulle värdena förändras om man fick ta emot en blodtransfusion? Ja, och Då finns det ju olika sorters blodtransfusioner. Den vanligaste formen av blodtransfusion det är att man får röda blodkroppar som transfusion. Och har man haft en väldigt kraftig blödning på grund av ITP, då har man förlorat mycket röda blodkroppar. Då kan man behöva en sån transfusion. När det gäller blodplättar så kan man ge det också som transfusion. När det gäller barn så ger vi bara eh, blodplättar som transfusion vid ITP i livshotande situationer. Det är om det skulle uppstå en hjärnblödning till exempel. Eller under en operation så kan det vara väldigt användbart också. Ibland måste man ju operera individer med ITP av andra skäl om man skulle få en blindtarmsinflammation eller något liknande. Och I samband med en sån operation så kan det vara viktigt att ge blodplättar. Men som jag nämnde i föreläsningen så de blodplättar som ges som transfusion de förstörs också vid ITP, ofta ganska raskt. Mm. Så att det är aldrig någonting man ger i förebyggande syfte, utan det är i princip i samband mm. med blödningar. Just det. Mm. Sen är det andra frågor här, det är kring statistik och register kring ITP. Finns det någon statistik kring sjukskrivningstal kring ITP? Och Finns det underlag hos Försäkringskassan och vad vet Försäkringskassan ja, det? Med? finns säkert, men det är ingenting som jag känner till. Men, men det går ju att ta fram sådan statistik mm. med hjälp av diagnosregister äh, hos Försäkringskassan. Men mm. det är ingenting jag kan i huvudet eller kan referera till. Så det finns inget register för ITP? Som Nej, alltså jag, jag känner inte till om det finns det på vuxensidan. På, på barnsidan så har vi haft register tidigare på grund av forskningsprojekt. Man har gått igenom risker och behandlingar, men för närvarande känner jag inte till något. Att det mm. pågår någonting. Just det. Sen har vi fått in en fråga om centraliserad vård och vad mm. du kan tro om det? Ja. Eh, på, på barnsidan så är det ju så att det finns eh, vanligtvis på varje barnklinik då någon barnläkare som är intresserad av speciellt blodsjukdomar. Eh, på vuxensidan, som jag inte har lika bra koll på, så sköts nog ITP i, i vissa fall hos allmänläkare. Men i svåra fall så sköts det säkert av specialister. Men i, det, har inte skett någon, det behövs för närvarande tycker jag, ingen specialisering och centralisering på typ av universitetssjukhus eller så. Mm. Men det finns ju ofta specialkunskaper på universitetssjukhusen. Och på barnsidan har vi också en, en grupp som heter vårdplaneringsgruppen för hematologi där specialister från hela landet möts och eh, vi gör bland annat vårdprogram då för ITP. Och vi har ett sånt speciellt vårdprogram för ITP. Just det. En mm. fråga där är hur skulle man kunna få en fast vårdkontakt? Ja, på, på barnsidan så är det så att alla barn i princip med ITP sköts av barnläkare och barnläkarspecialister. Och eh, i många fall också av eh, just blodspecialister inom barnspecialiteten. På vuxensidan sköts det nog lite annorlunda och det sköts nog ibland hos allmänläkare, men de svårare formerna bör ju skötas av blodspecialister på sjukhusen. Mm. Och sen lite kring, Du var inne på behandling och, och lite nya behandlingar och sådär, mm. men hur ser, ser det ut egentligen? Finns det mycket nya behandlingar på väg? Och Eh, ja, de, de, de nyaste preparaten som finns det är ju de här som jag nämnde då, som heter eh, trombopoetinreceptoragonister. Eh, de har visat sig vara väldigt effektiva vid eh, svåra fall av kronisk ITP. Eh, men i övrigt så känner jag inte till att det är någonting eh, nytt på gång. Just det bra, Jag har själv en liten fråga, för jag vet inte de sista du nämnde här hur de fungerar, mm. men finns det någon behandling som så att säga, angriper antikroppen över tid för att, liksom, så att minska ner? Ja, alltså det är ju så att både immunglobulin och kort kortison har ju en effekt på antikroppsbildningen, mm. den dåliga antikroppsbildningen. Så att, säga. Eh, så att det, det är säga. Så den angriper det är, den, alltså det är den själva angreppspunkten mm. för de två behandlingarna kan man säga. Okay. Um, kortison påverkar både immunförsvaret och, och monocyten, eller makrofagen som den heter, som äter upp cellen. Men den påverkar också antikroppsbildningen. Just det. Och, och sista... Likaså, det fanns ytterligare en, en behandling som man ibland använde som heter Rituximab där man slår ihjäl den här vita blodkroppen som i sin tur hjälper till att producera antikroppen. Mm -hmm. Så det är ju den angreppsmekanismen också kan man säga. Vilka får och vilka får inte medicin? Ja, det är en viktig fråga. Det är framförallt upp till den behandlande läkaren att bedöma vilka som behöver behandling. Flera av de individer som har blodplättar med värden upp mot 40 och 50 de behöver vanligtvis ingen behandling alls för att man kan leva i princip ett normalt liv vid den nivån, vanligtvis. Så att det handlar ju framförallt om de individer som har låga värden, då, kanske under 30 hos vuxna och under 20 hos barn. Men sen så måste man också då som läkare ta i anspråk hur aktivt är det här barn. Vissa barn är ju klättrare till exempel. De löper större risk att slå i huvudet. och, och Då ökar eh, indikationen att behandla. Mm. Och på samma sätt är det på vuxensidan. Är det en väldigt fysiskt aktiv person så, så ökar eh, indikationen för behandling. Men alla som har lägre då än 20 eller 30, de har möjlighet att om de pratar med sin läkare? Då, att få tillgång. Ja, fast det kan även finnas undantag där, alltså beroende på livsstil och, och blödningsbenägenhet. Mm. Men um, ja, det, det finns de som klarar sig utan behandling som har mycket låga värden, men det är olika. Det är, det är på individnivå, mm. så det måste bestämmas individuellt. Men det är inte så att det kan vara problematiskt att hitta sig fram till, en, till sin vårdgivare eller så för att hitta någon som kan ge rätt typ av behandling så till en? Ja, så ska det ju inte vara, men tyvärr är det ju inte alltid så vi vill ha det i, i verkligheten. Men som patient så bör man ju försöka i största möjliga mån hamna hos en specialist. På barnsidan brukar inte det vara något problem, men jag tror att det kan vara ett problem på vuxensidan. Och finns det någon typ av råd som man skulle kunna ge till dem som har det problemet? Eh, ja, man, alltså vissa på vuxensidan sköts av en allmänläkare och där får man hålla en, en diskussion och ja, kanske vara lite påstridig. Jag kan inte exakt säga hur det är på vuxensidan, men kanske man får vara lite påstridig för att försöka komma till en specialist om man inte känner sig nöjd med den vård som man får. Just det. Mm. Och Kanske något andra utlåtande eller så? Ja, absolut. Jag menar, det är inte ovanligt att vi ger det även på, på barnsidan. Om man känner sig tveksam inför den, de, de svar man får på sina frågor och den behandling, så kan man absolut begära en, en andra bedömning av en specialistkollega. Det. Det, det är inte alls ovanligt att vi gör så. Mm. Jo, en annan fråga, och det är kring lite vad man äter. Då. Finns det någonting mm. man kan äta eller inte äta så, som påverkar trombocytvärdena? Nej, det finns ingen specifik diet som är eh, kopplad till eh, bättre trombocytöverlevnad eller eh, mindre sjukdom. Eh, sen finns det vissa former av kost tillsammans med vissa läkemedel som kan vara mindre lämpliga. Mm. De här nya medicinerna bör man undvika intag av mjölk, för nära intaget av tabletter. Mm. till exempel. Ja, och sen en fråga som vi är lite intresserade av såklart, det är om förbundet då har... Om du ser någon möjlighet för oss att vara med och förbättra vården, finns det en roll för patientföreningar? Att, Jag tycker ja. det här är ett väldigt bra initiativ som vi har gjort nu. Det här är en möjlighet att försöka sprida kunskapen. Um, och vi kan lägga ut presentationen där man kan uh, ta reda på fakta. Mm. Sen finns det ju väldigt många bra sajter på internet där man kan eh, hitta information. Men när man letar på internet så är det ju väldigt viktigt att man hamnar på väletablerade sajter där specialister har uttryckt sina synpunkter. Det kan finnas risker med att man hamnar inne på diskussionsforum och så vidare. Där kan det finnas en hel del missvisande information. Just det. Så man måste kolla sina ja, källor ja, precis. på nätet. Ja. Tack så jättemycket. Eh, Tackar tack dig för att du har varit med. Eh, mm. Fantastiskt. Tack så mycket. Och Vi vill också tacka Novartis för möjligheten att kunna genomföra det här webbinariet. Och som sagt, hittar ni här det här webbinariet på utbildning.fbis.se. Vill ni bli medlemmar så får ni gärna bli det. Och Då går ni in på fbis.se och blir medlem. Så jag hoppas ni är eh, nöjda med webbinariet. Har ni någon fråga som vi har missat? Skicka in den till oss, så ser vi om vi kan svara på den. Tack så jättemycket!